Hörrni, vet ni vad vi har dukat fram? Ser ni vad det är för något där? Den här ska ju vara också. Det här är ett komplett startkit. Det här startkittet har vi i kiosken. Det heter Go For It. Och lite tanken när vi gjorde det här kittet, det var att liksom, du skaffar det här och då kan du liksom, samma dag som du kommer hem så kan du ha ett färdigt gummibete i handen som du har gjutit själv. Det här är en liten mjukstart på betesbyggnad. Sen kan man alltid ta det vidare och göra sin egen form och grejer liksom. Men här är ett jättebra kit om man vill prova på. Och jag ska berätta en hemlis. Jag är ju inte Klas. Klas är the guy på att göra såna här grejer. Han är proffs, eller hur? Han, ja. Fullblodsproffs. Ja, han har nog plastisol i blodet. Jag tror det. Jag har inte det. Det här är liksom, jag har gjutit några beten sådär, men jag är ingen duktig betesbyggare. Om jag kan jag få fram en jigg här idag, då kan du också få det. Så att jag tycker att vi kan väl gå igenom vad som är med i kittet så ni fattar vad det är för prylar liksom. Ja, vad är det där? Det här är alltså en Make Your Own McRubber form. Den här är med. Den är med. Och i den behöver vi ju hälla den magiska drycken, drick inte det bara, men det magiska plastisolen. En medium plastisol som lämpar sig för den här storleken, tycker du inte det, Filip? Storleken på betet, 19 cm. Så plastisol får du med där. En sån här Pyrex-kanna. Nu är den här lite skitig, den du får med är ren och ny. Den här har jag kladdat i. En tjock glaskanna som du kan värma plastisol i. Viktigt, använd inte... Nej, alltså... laga inte mat i samma mikro. Var det du tänkte säga? Nej. Nej. Alltså, ta inte en kanna som inte är gjord för att värma det där. Det här blir varmt som... Ja, det blir varmt. Alltså du kan ju värma upp det här typ i en kastrull på spisen egentligen. Det funkar det med. Eller på en kokplatta ute på garageuppfarten. Eller balkongen. Det går, men inte optimalt. Nej, vi kör glaskanna idag och mikrovågsugn. Det är inget måste. Det är lite såna här smarta burkar med, eller flaskor, mixflaskor. Anledningen kommer vi komma till sen, för vi ska nämligen utöver de här två färdigblandade ready mix färgpigmenten som du färgsätter din plastisol med. Så ska vi göra ett eget. Jag tänkte att vi skulle göra ett rött också, för det är även sånt här färgpigment med i kittet. Och det här är ett jättefint pigmenterat pulver liksom, som du färgsätter din plastisol med. Så jag tänkte att vi drar i lite plastisol i en sån här. Och så gör vi en färdig. Då har vi liksom gul, grön och röd sen. Vi har ett highlight-pulver. Kiwi. Exakt. Den här behöver man ta så mycket av. Men man kan dutta i lite så får man som en liten så här, som en oljering. Ja, en cool effekt liksom på betet. Här är bra också. Annars ser ju inte fisken. Nej, man vill ju inte ha blinda jiggar. Så att vi har även ögon med, som vi ska dra på sen. Vad har vi mer då? Vi har glitter såklart. Svart glitter, kanske bland de coolaste färgerna på glitter tycker jag. Och ett lite större kopparglitter. Men ingår glamour? Självklart. Sen har vi lite trattar och det gör det ju lättare att få ner till exempel färgpigment i mixflaskan här. Så underlättar det va? Ser ni vilken djunglör jag är? Den där då? Kaffet? Ingår den? Nej, men det är viktigt. Ja. En viktig ingrediens. Den här ingår inte heller. Det här är en vanlig gasoltub. Med lite sån här... innehåller eld. Gör det. Det är... jag tänkte att vi ska värma på vår form lite sen. Det är inget man måste göra, men... gör man en första gjutning så här i en kall form. Då när plastisolen stelnar sen så kan man lätt få små kratrar i igen. Det gör inget. Gäddorna kommer inte bry sig. Det kanske till och med är hett. Det kanske blir lite mer tryck i vattnet liksom. Men jag tänkte att vi ska göra en helt clean idag. Ja. Vi kör så här. För att börja med att värma upp formen. Den här behöver vi värmas på lite. Det här är bara gammal plastisol som vi har smält ner. Den tänkte vi ha och värma upp formen med. Men vi langar in den här. Ser du? En minut, ja. En stor del av betesbyggnad. Det är ju att vänta. Precis som man fiskar. Ibland får man bara vänta. Vad väntar du på? Dig. Och jag väntar på den här plasten liksom. Men det tar sig ju. Där har vi lite varm plastisol. Om man är smart när man köper det här kittet så köper man även ett par värmeskyddshandskar. Jag har inga här idag.
Så jag får vara sjukt försiktig istället. Men alltså får du det här på händerna, det är riktigt varmt. Jag skulle säga att den här nu kanske är, nu har vi kört på den här ordentligt, 180 grader kanske. Så det här vill man inte ha på sig. Och ni som har fått smält plast på er vet att det liksom är inte kul. Men vi tar våran lilla form här. Och det här är ju som sagt nu bara för att värma upp den här rackaren. Och här tycker jag med fördel att man kan toppfylla lite och spilla lite utanför och sådär. Vad tycker du? Absolut. Jag tänker att man vill ha liksom, det blir väl varmare ju mer man häller i här. Eller? Vad vet jag? Så vi köttar på så här. Ja. Ja. Ni ser, den är supervarm. För det ryker. Det här kommer ju, vi får ju vänta en stund där igen. Som sagt, väntan och betesbyggnad går hand i hand. Vi behöver vänta på att den här sätter sig. Jag vill inte att den ska vara, den behöver inte vara helt svalnad. Den får gärna vara lite varm fortfarande, men den behöver vara så fast så att vi kan dra ut den ur formen. Så att den kan få stå här. Så tar vi bort den här kannan. Och så tar vi fram en ny. Eller ny är den inte, men en tom. Skakar den här rackaren. Vi ligger härdare i botten. Det är ju liksom, ibland är det som en kaka här liksom. Med härdan. Och den behöver ju blandas med resten. För att det ska bli en bra mix. Har du provat att gjuta utan härdare eller? Ja. Det händer liksom inget. Nej. Det blir bara typ som snor. Ja. Ett litet tips är att man kan lägga i lite skruvar och grejer i botten. Det kan så man att göra. Hjälper till att lösa upp härdan. Ja, slänga i lite grejer. Men det är om man vill ha ett roligt träningspass istället. Då skiter man i det. Och så bara skakar man. Så mycket man bara kan. Det är svårt att se smart ut när man skakar. Jocke, den stora tänkaren. Kan vi klippa bort det där. Men det skulle jag säga, shaken well done va? Eller? Sumpade vi några grejer i vårt kit nu? Vi vill ju göra... Jo, jag ser en sak vi har tappat här. Här är det. Kaosavsnittet det blir. Så, vi gör så här. Vi tar ett stycke tratt. Ner i ett stycke flaska. Vi behöver inte göra så mycket här i. Eller så gör vi det. Det är trist om den blir svinhet. Och gör för lite. Ja, men något sånt där kanske. Nu så. Vi ska ju också nu addera lite rött pigment här. Nu gör vi bara en liten sån här. Kolla. Bara gör en pytte liten öppning där. Nu såg jag mer grejer som försvann i den stora jordbävningen. En till tratt. Antonia, kan inte du kasta hit en tratt? Tack. Tratten. All right då. Vi adderar då lite pigment här. Det här, alltså vi behöver inte ta mycket här liksom. Vi vill bara ha en liten dusch. Vi behöver inte kladda mer än nödvändigt. Var den varm formen eller? Ja, lite grann. Ni ser ju, nu kan ni ju kolla här. Kan du inte bara filma det? Se hur mycket det har dragit ihop sig. För när plastisolen svalnar så liksom krymper den. Den drar ihop sig. Så att ibland om man, nu är det här bara en uppvärmning vi gör på formen. Men när man gör sin riktiga gjutning sen kan det vara bra att hålla plastisolen lite varm i mikron på typ defrost eller något. Så kan man toppa på lite där sen när det har sjunkit undan. Precis. Men inte vänta för länge för då laminerar den. Exakt. Men då behöver vi varma plast. Jag skulle säga att vi vill ha sådär. Det är lagom. Så öppnar vi mikron med knappen. Sätter in den där. Stänga. Och kör 2 minuter kan vi börja med. Så kommer vi får väl titta till den där racken ibland och se liksom hur han ser ut. Tycker du inte det? Mm. För alltså jag tycker Plateau går lite så här. Först är den ju vit och sen så liksom börjar den tjockna till sig. Och blir lite så här mjölkig. Och sen övergår den i och blir liksom lättflytande igen och klar. Ta inte med kaffe så länge medan vi väntar. Vi ska vänta 2 minuter för man dricker jättesakta. Ja, vi ska se nu. Nu har vi haft den in här i 2,5 minut. Vi ser hur det ser ut. Ja, men kolla här. Kolla här. Nu har den kommit in i det här stadiet att den har tjockat på sig liksom. Så nu är den här trögflytande istället. Så att den här kommer behöva
ja, men någon minut till kanske. Så vi hoppar in igen här. In the microwave. Sätta upp den på ish en minut där. All right. Jag tänker så här. Den här är nästan klar nu. Så att vi ska färga den nu. Vi ska färga den. Den här rackaren. Vi får ju börja med att göra buken eftersom det är längst ner liksom. Så vi tar vårt hemmagjorda röda pigment här nu. Och det här vill vi ha. Kolla, det blir nästan rosa här. Vi ska se hur han blir där. Ja, vi behöver mer rött i det här. Vi kör lite bara pigment i här då. Rakt ner i byttan va. För jag vill ha tryck i botten här liksom. Vi provar med det där. Det kan ju vara smart att dosera med någonting. Alltså typ en tesked eller någonting. För när man gör så här som jag gjorde nu. Känns som att det är väldigt lätt att man drar i för mycket. När vi blandar här nu. Så rör vi ner ganska mycket luft också. Det kan man ju tänka på hur man blandar. Nu försöker jag liksom veva runt bara. Inte vispa ägg. Utan då slår man ju ner en massa luft i. Men kolla här nu. Här börjar vi likna något i rött va? Ja, jag skulle säga att det där är våran buk. Vi skjutsar in den bara på en liten värmare. In the micro. Kör defrost i en minut i taget. 2 kanske. 2 minuter på låg effekt. Bara låta den liksom få luften får stiga upp, lämna. Sen ska vi dra ut den här. Den här är fortfarande, den har satt sig nu, men den är fortfarande lite mjuk, men den är fortfarande varm. Ja. Så att den fyller sin funktion här. Och som sagt, det här alltså med att vi värmer upp formen, rent kosmetiskt skulle jag säga. Eller? Ja. Ja, det är inget måste, men det blir en snyggare finish. Ja. Nu kör vi. Ska jag säga. Ja, men nu ser man ju att den har luftat upp här liksom. Ja, visst vet du. Visst vet du. Vi gasar lite. Ja. Så. All right, då tar vi den här rackaren. Känn först, för ibland kan det vara så att den har satt sig på ytan och sen är det en massa löst inuti. Så får man upp fingrarna. Det var det inte nu kan jag säga. Så vi lyfter ut den. Okej, då tar vi plastisolen här då. Ser ni där? Om jag håller den så. För att min tanke här nu, alltså Filip kom med en bra point här nu. Alltså om vi ska hålla på att laminera den här, då skulle vi egentligen haft 2 kannor. Det är det inte i det här kittet. Vi gör en röd, men vi drar i lite roligt glitter och grejer. Det blir väl bra? Det blir jättebra. Rött är ju hett ju. Däremot så skulle vi kunna ta samma fast vi färgar den toppdelen med något mörkare. Ja, ska vi göra det? Det gör vi. Så vi testar lamineringen då. Vi kör lite sånt här i alla fall. Alltså det är som sagt, man får ju labba. Man får ju leka lite. Det är så man lär sig. Eller hur? Det jag har fått lära mig också, det är ju att alltså den andra hällningen, den vi häller ovanpå den här, den ska ju vara, nu har vi stått och snackat här så länge, så vi får skjutsa in den här på en liten uppvärmning till. Jo, men den andra hällningen när vi ska laminera, då vill man ju ha den lite varmare ju. Så att de ska ju fastna i varandra. Så att den får liksom smälta fast på den andra. Vi testar. Ska vi se. Nej, han får ha en liten skjuts till. Vi kör en sån här. En varm puff. Tror vi har den där, eller? Jag ska bara vänta. Man kan ju vänta tills den snurrar fram. Så man har handtaget vid öppningen. Smack. Så. Ja, men nu har vi så att vi kan dra våran botten här. Kolla här. Det här blir då botten här då. En liten röd med lite glitter och grejer i. Okej, så då ska vi vara lite försiktiga här och inte hälla så mycket då. Vi bara drar i lite här. Så, fram med liksom bukfenan här. Så, och sen här kan vi hälla på med lite mer nu. Så vill jag ha det. Där är jag nöjd. Okej, men vi provar. Vad ska vi tjoffa in nu då? Gult eller grönt? Du får välja. Nej, du får välja. Ja, men då kör vi gult. Se om vi bara kan få upp lite brand i den. Liksom. Kruxet här nu, den får inte vara för lös och inte för kall den här. Nej. När vi häller på nästa. Så det... Precis, men vi drar lite gult här då. Och det här är samma sak. Vi tar lite här först. Bara för att se var vi hamnar. Jäklar vad cool effekt det blev. Ska vi ta i lite till? Lite till. Lite bara. Den heter något yellow shiny. Shiny yellow, så det är ju lite så.
Det är ju lite skin i den här då. Det här börjar väl likna något, va? Där så! Eller? Vi värmer på den lite. Så ser vi hur det här blir. Det här kan bli coolt alltså. Det blir en subtil laminering. Verkligen. Defrost, eller? Vi kör lite så här. Det är gärna en skjuts. En värmeskjuts. Nej men alltså det är ju så här. Man får ju labba. Man får ju testa och göra olika grejer. Alltså bara med det här lilla kittet. Alltså de här färgerna vi har här. Det betyder ju egentligen inte att vi har 4 färger här. Alltså vi har 4 färdiga färger. Men man kan ju blanda och mixa och göra fler. Komplettera. Ja, det kan man också göra. Men jag tror man kommer ganska långt med bara det här liksom. Kolla här då. Ja, men det här blir cool alltså. Då har vi lite mer tryck i botten liksom. Och så får vi en skön blandning on top här liksom. Det är som en pumpa nästan. Men vi ger han bara en liten värmeskjuts här. Så att vi vet att den är ordentligt varm. Och sen tycker jag vi häller på han. Och så ser vi hur det blir. Man kan ju se, vi har hällt liksom... Kom in här, ska vi se. Ni ser ju ögat här inne i formen. Vi har hällt nästan upp till ögat. Bara lättar upp han lite så här. Så, all right. Då kör vi på våran nya blend här då. Då börjar vi igen då. Vi fyller upp bak i padden här. Nu ser man glider han ut snyggt på där liksom. Så, och men ska vi hålla den här lite ljummen då så vi kan toppa på. Nu syns ju inte texten här, men här är ju high, det är det varmaste. Vi vrider upp han till den minst varma. Och så bara kan han få stå, så att när det här liksom, om det sjunker ner nu, ja men då kan vi toppa upp med lite till liksom. Vi kan ju elda av han lite. Ta bort lite luft där. Så. Ja, det kan bli coolt alltså. Tror du inte det? Men nu är vi där igen. Vänta. Nu ska den här få svalna. Ni ser ju här, kolla. Eller ser man det? Den är ju liksom jättemjuk fortfarande. Så vi låter den vara lite. Jag kan fixa ett vattenbad så länge. Kan vi sula ner den i där så blir den en fast jigg fortare sen. Ja. Jag fixar det. Så. All right. Alltså den är fortfarande lite mjuk den här. Den har väl fått stått i typ 4-5 minuter ish. Men vi har ju förberett ett litet vattenbad här va. Så att vi plockar upp den här, slänger ner den i lite kallt vatten, så får han ligga och mysa klart där liksom. Hoppa. Okay. Ja, men nu blev det en lite så här lite mörkare på buken. Lite mer så här klarröd. Så här va. Och sen så bara har vi en ja. Det känns lite så här 90-tals vibes va? Ja. Men det här kommer ju funka. Nice. Men nu tar vi en kaffe. Det gör vi. Medan han badar. Ja, han får bada där. Okej, nu har han fått bada lite här. Då känner vi nu har den ju satt sig. Och vi kan även kolla här då, lamineringen. Den sitter bra liksom. Ja men så där blev den då. Är vi nöjda där Filip? Nej, inte ögon kanske. Ja, ögon. Då har vi ju det med i paketet här. Det var ju tur, för annars hade det blivit en The Blind Little Baitfish. Kan du flytta på det? Jag flyttar på vattnet. Tack. Alltså, det sitter ju lite klister på dem här, men vi tar superlimman fast de här istället. Vi vill ju att de ska sitta i längden liksom. På längden? På längden, ja. Alltså, lim ingår inte i paketet va? Men vi har det i kiosken som man kan köpa, eller så struntar man i det. Men jag vill limma lite. Här har vi en. Då ska vi se, då öppnar vi den här lite smidigt här va. Och kolla, där var det en zip-påse va. Man tar ögon överallt sen liksom. Men då tycker jag att vi ska ha 2 ögon faktiskt. Smart. Sen om man är lite så om sig och kring sig här nu va. Så kan man göra som så. Att man trycker upp den där igen. Och så kan man ju spara den här. Så ser man ju vad det är för färg. Om man är intresserad. Annars kan man ju titta på ögat och bara göra sin egen bedömning va. Smart. Vi vill ju ha, om ni kollar här på betet så är det ju liksom en försänkning där ju. Där passar ju ögat väldigt bra att sitta va.
Vi gör så här. Vi duttar i lite. Man vill inte ha för mycket lim i heller känner jag. För då kommer det liksom tryckas ut här i. Sådär någonting kanske. Ser det bra ut? Ser du bra nu? Ja, bra. Hur ser det ut? Nice. Och sen, ni ser ju det blir lite så här gjutskägg va? Det här klipper vi bara bort sen med en sax. Eller skit i det. Ja, man kan fiska med det också. Det blir inte så skönt. Fladder. Men jag tänkte plocka bort det här sen. Okej, men då kör vi. Vi vänder på den här. Tar någon droppe lim här va? Tar ett öga här. Så han ligger och myser där. Sen kommer de där sitta som berget. Tror du inte det? Det tror jag. Ja. Sen är det bara på med en liten stinger här va? Krokar är jättebra när man fiskar. Tycker jag. Sen får man väl ut och simma sen. Vad ska den heta? Den här heter ju The Red Belly Orange Flame. Gör den inte det? Jo. Ja, kolla här då. Kolla här då. Vad vi har skapat. Vi har alltså fått göra vår egen färg på en jigg här ju. Ja. Det här blir klockren. Jag tyckte buken blev riktigt snygg så här bara. Ja, men subtilt och enkelt liksom. Ja. Det här är ju... Vill man inte göra en färg så är ju en laminering ett ganska bra sätt att kunna labba även om man inte har airbrush-prylar och sånt där. Så den här kan man ju knoppa upp hemma, sommarstugan, var som helst. Så är det bara att fiska. Och precis som vi sa innan så är det ju så här. Jag är inte proffs på det här. Men om till och med jag kan göra en sån här enligt mig jigg, då kan du också göra det. Kolla in något av våra startpaket. Vill du ha exakt det här så heter det Go For It. Och de hittar ni på betesbyggarkiosken.se. Nu ska jag gå och äta massa mat. Och så får han ligga här och bara bli sig själv en stund. Vi ses sen då, Firren. Men kom inte tillbaka. Sorry, jag trodde du var klar.